Hej Youtube. Moderatledaren Ulf Kristersson får nu i uppdrag att försöka bilda regering och bli Sveriges statsminister. Det här meddelade talmannen Andreas Norlén efter att han pratat med alla partiledare idag och bjudit dem på egenodlade tomater. Enligt uppgifter till Expressen så vill M bilda regering med KD och L. Detta enligt en moderatkälla. SD-ledaren Jimmy Åkesson utesluter inte L i regeringen och har inte släppt kravet om att ingå i en regering. Jag har egentligen inget nytt besked i det här läget, utan jag säger samma som jag har sagt hela tiden, att Sverige skulle må väldigt bra av en majoritetsregering. Och det är min ingång i detta.